Ja, hej. Jag ska presentera vår nya rapport, PTS individundersökning, också kallad Svenskarnas användning av telefoni och internet. Och den här är så pass ny så den är inte publicerad än. Den publiceras imorgon, så det här är en liten förhandsvisning, speciellt för er. Det är en enkätundersökning som de här baseras på. Det skickas ut till 4 000 individer. Och det har gjorts sedan 2002. Och de som svarar är mellan 16 och 75 år. Och vi har gjort den här i år med Sweco. Så, nu ska vi se. Ja, en av frågorna är hur, på vilket sätt är ditt hushåll anslutet till här avser vi då mobilt via USB-modem, har ökat och även fiber. Och det är väl det vi har känt också. Det vi också kan se här är att om ni undrar siffrorna, det som vi tittar på här, det är framförallt utvecklingen över åren. För vi ställer ungefär samma frågor varje år för att se hur de utvecklar sig över tiden. Så om man tar till exempel en siffra från den här undersökningen och jämför med en annan undersökning, till exempel vår operatörsstatistik. Där frågar vi operatörerna, så då kan det bli en annan siffra. För att i den här individundersökningen där är ju konsumenterna själva som svarar. Och det kan också bli en annan siffra om man frågar svenskarna och internet. För att de har lite annan åldersgrupp. De har även yngre och de har även äldre med, så då blir det lite andra siffror. Så att vi har kollat av de här siffrorna förra veckan och när man gör samma typ av urval så är frågorna väldigt, väldigt lika. Så att vi brukar inte tala om vem som har rätt eller fel utan att det är lite olika frågor beroende på vilket perspektiv man har. Ja. Om man kollar på kompletterande anslutning, att man säger att man har en anslutning i hemmet och så hur gör man, har man en till anslutning också? Och då ser vi att det är... surfa med mobiltelefonen som ökar väldigt mycket och även surfa med surfplatta. Och i de här siffrorna kan man då säga att det kan också fasta bredbandet går ner lite grann som en alltså sekundär form och även det mobila bredbandet via USB-modem går ner lite grann. Om man korsar ihop de här två frågorna kan man se hur folk använder det här. Och då ser man att den gröna, det är både fast och mobilt bredband. Det ökar mest. Och då har vi räknat in även användning av mobiltelefoner och surfplattor i det här mobila. Så det är bara, både USB-modem, mobiltelefoner och surfplattor. Och så ser man då att fast minskar och mobilt. Den röda, det är bara via USB-modem. Den ökar också lite grann. Så har vi tittat på överföringshastigheten och frågat hur viktigt är den? Och då säger 3 av 4 att överföringshastigheten är viktig eller mycket viktig. Och det är det gröna. Det är ju väldigt viktigt då för folk. Och när vi tittar på hur folk byter mellan operatörer, då ser vi att den största anledningen att byta, det är dels lägre kostnad, men överföringshastighet som orsak till att byta abonnemang är nästan i kapp. Så det är också väldigt viktigt med överföringshastigheten. Sen så har vi ställt några frågor om betalningsviljan för överföringshastighet. Och den är... inte lika klar, utan där är något annat som kommer in. Men den tar jag inte med här, så det får ni läsa mer om i rapporten, tänkte jag. Om man då frågar, kan du tänka att byta och bara använda mobilt bredband och inte fast? Då har de som svarar ja, det har minskat lite de senaste åren. Och nej ligger lite grann på runt hälften. Sen så tog jag inte med dem som inte vet här. Så det är inte klockrent att man säger att jag använder bara mobilt. Det är det inte längre. När man tittar sen vad folk gör, då ställer vi en rad frågor
Har du surfat med mobilen, tittat på rörlig bild, lyssnat på musik, använt internet och ett gäng olika kriterier? Och så jämför vi det med vad de gör på datorn. Och då ser vi, när det gäller att använda de här tjänsterna på datorn så är det är ganska liknande som de senaste åren. Det har inte skett någon större förändring. Det är möjligtvis använt internettelefonin som har ökat lite grann på datorn. Men om man ser användningen på mobiltelefonen, då har det ökat väldigt mycket. Det är surfat med mobilen, det ökar från 46 till 74%. Titta på rörlig bild från 31 till 60. Lyssna på musik från 31 till 53. Så det är jättestora kliv för en sån här undersökning. Så har det ökat väldigt mycket. Och det tycker vi är väldigt spännande och det hänger naturligtvis ihop med att runt 80% av de som har blivit tillfrågade har en smartphone så att man använder den. Det man kan se som tendens är att allt man gör på dator, det vill man kunna göra på mobiltelefonen också. Så. Sen har vi sett lite frågor om mobiltäckningen. Där ser vi att om man frågar generellt hur folk upplever det och sen så har vi lite klussat in i storstadsregioner, stadsregioner och glesbygdsregioner. Då ser vi att det är ganska okej. Runt 70% tycker att det är ganska okej i alla tre regionstyperna. Men om man sen frågar specifikt, fungerar det bra att ringa med mobilen eller fungerar det bra att surfa med mobilen? Där ser vi en stor skillnad. Där får man mycket bättre betyg i storstadsregioner än i stadsregioner och glesbygdsregionerna. Och det är väl något som vi har sett i media mycket med det här med mobiltäckningen. Sen har vi, all den här datan finns på vår statistikportal. Då kan man klicka in. Här nere under e-tjänster finns det en som heter statistikportal. Där kan man klicka in och där har vi också ett verktyg där man kan göra egna kostkörningar och sökningar. Så man kan få fram alla olika typer där. Och där har vi också rapporterna och vi har frågeformuläret. Så man kan kika i detalj på det. Sen så tänkte jag att vi jobbar en hel del med mobiltäckning. Men det gör inte jag personligen, så jag tänkte bara nämna några uppdrag som vi jobbar med. Det är då fyra regeringsuppdrag. Det första är PTS tillsammans med Konsumentverket. Och där ska man utreda och föreslå hur informationen och tillsynsmöjligheterna kan förbättras vad gäller täckningskartor och deras utformning, information om täckning och mobilterminalers egenskaper. Och det projektet håller på och ska rapporteras i mars nästa år. Sen har vi en stickprovsmätning. Där har PTS utfört mätningar för att verifiera hur väl täckningen stämmer. Och den är klar och finns att läsa på vår hemsida. Vi har också haft en rad dialogmöten där vi har sammanfört operatörer med lokala och regionala intressenter i syfte att förbättra mobiltäckningen. Och där har vi gjort de här dialogmötena och håller nu på att sammanställa materialet och det kommer presenteras i december. Och så har vi slutligen en statistikinsamling som ska ske nu under våren. PTS ska samla in information hur mobiloperatörernas nät ser ut nu och sen kommer vi genomföra den här mätningen årligen för att se hur det utvecklas år från år. Ja, och den här svenska individundersökningen, den kommer alltså finnas ute imorgon. Och vi har gjort den tillsammans med Sweco. Ja. Har ni några frågor? Vi börjar med en applåd till Karin, tycker jag. Jag såg en hand i luften. En högtalare som spelar musik. Det är inte så mycket fråga. Jag kollar lite där. Nu hör jag den inte längre. Det hörs ganska tydligt här. Frågan är om det är från... Jaha, det var nog från gästbyggnadens högtalarsystem. Okej. Vi tar med oss det, ser om det går att lösa på något sätt. Är det någon som har någon fråga till Karin? Det är svårt att svara på allt när man kommer från en myndighet och deras ansvar, bland annat musiken i högtalarna. Ja. Vi ska se, vi börjar här.
Ja, jag har bara en fråga om vad säger operatörerna när ni gör de här, jag tänker närmast på det här med täckningen och så vidare, är det surt emellan PTS och operatörerna, eller jobbar man i någon form av konsensus och samförstånd om den här servicenivån som man ändå har en ambition av att försöka höja hela tiden? Ja, här måste jag ta och vidareförmedla frågan, för jag jobbar inte i det här projektet, men jag har lyckligtvis en kollega som är lite mer insatt. Så jag passar till Anna Montelius, ja, här bak. Ska vi se om hon får en mikrofon också? Ja, men i de här projekten så jobbar vi i en dialog med operatörerna för att förbättra informationen om täckningen och också för att förbättra täckningen. Och vi tycker att vi har en bra och fungerande dialog med operatörerna i alla de här projekten. Bra, jag såg en till fråga här. Vi väntar med den. Ja. Då har jag en fråga till dig, Karin. 3 år har du varit på PTS. Mm. Kanske såg du förra individundersökningen ni gjorde då för 2 år sedan, om jag förstått allting rätt. Vad tycker du är det som sticker ut mest i den här undersökningen? Jag tycker det som sticker ut mycket, det är just den här användningen av mobiltelefoner. Att man, allt som man gör på datorn vill man nu göra i mobiltelefoner. Att det har skett väldigt stora ökningar där. Det tror jag är en stor grej. Sen så också en grej som sticker ut lite grann, det är att, eller en trend som fortsätter, är också att ett allt mer äldre använder internet och bredband. Och det har vi också sett. Och det, annars sker inte så mycket i användningen, alltså i våra åldrar. Men de som är 61 och över, där blir det mer och mer varje dag och varje vecka. Användning per individ, så att säga. Sen så kan man väl också se att användning av internettelefoni, både via dator och via mobiltelefon, har ökat väldigt mycket på den här perioden. Mm. Bra, då tackar vi dig så mycket. Tack, så ser vi fram emot att läsa rapporten i sin helhet imorgon. Ja, imorgon. Så får du vila dig lite fram till panelen.